Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av VP-podden. Det är som vanligt jag, Johan Kato, och vi hoppas att Tobbe hinner komma in lite senare. Idag har vi med oss Fysiokanis Sandra. Hej, välkommen Sandra. Hej, tack så mycket. Det är andra gången nu. Andra gången nu, ja, och det blir Mm. avsnitt 90 till och med. Jag kommer inte ihåg vilket Shit. avsnitt du var med förra gången, men det har sprungit iväg ett gäng avsnitt. Hur ofta släpper ni då? Släpper ni en gång i veckan eller? Ja, varannan vecka har vi haft som mål. Det blev lite uppehåll här över helgerna liksom. Och sen så kom vi inte riktigt igång här nu i år då. Men nu börjar vi väl närma oss att vi kan köra varannan vecka igen i alla fall. Har ni hunnit släppa 20-25 avsnitt redan? Jag blir inte första här nu va? Ja, nej, du blir inte första. Du blir nummer två faktiskt. Så att Okej. vi hade ett avsnitt med en amerikansk Amstaff-uppfödare som vi pratade med Mhm. för några veckor sedan. Ja, väldigt Okej. spännande. Som startade med rasen 79, 78, 79. Den har varit med ett tag kan man säga. Det var ju, ja precis, länge sedan liksom. Gedigen, kanske mycket kunskap där då kan jag tänka mig. Ja, men verkligen, verkligen. Så att det var väldigt spännande att snacka med honom. Riktigt kul. Så att, men annars har vi har haft något som har blivit tillfälligt inställt på grund av sjukdom och sen så har vi inte riktigt hunnit eller träffat ett datum som passat med två andra. Men så att det kommer några avsnitt till här snart. Så det är kul. Ni har ju, du har ju en egen podd tillsammans med en kollega ju. Jajamän, hundfysioterapipodden med Linda från Roslagens hundrehab och friskvård. Precis. Vi körde ju igång den förra året och visste väl inte riktigt liksom vad det skulle ta vägen och hur mycket det skulle släppas. Och vi körde någon period en gång i veckan och vi spelade in lite förinspelat material. Mm. Men sen springer tiden iväg och nu har vi kommit igång med lite gäster så vi har också landat i varannan vecka. Tycker det Ja. funkar bra. Ja, men det är ganska lagom för man har annat också som man behöver hinna med. En gång i veckan då är det svårt att hinna med resten av livet också ju. Jag tänker att vi är ändå lite noggranna med vad det ska innehålla och då vill man ju ha Mm, kvalitet på avsnittet och hinna kolla upp saker eller förbereda frågor eller om det är ett speciellt tema eller inför till gästen och sådär med. Så att, det vet ju du, det är ju jobb precis. bakom podd. Ja, Har man ju ja, det fått är det. lära sig nu den hårda vägen. Ja, ja, och man tenderar till att ha något typ av teknikstrul, framförallt i början då, jag vet inte hur ni har haft det, men vi har det ju, om inte varje avsnitt så varannat i alla fall är det någonting som ställer till det liksom, med någon uppkoppling eller vad det kan vara. Ja, jag tycker det kvalitetsmässigt har funkat bra med de här Mm. trådlösa lurarna bara genom det programmet vi spelar in. Men det som du säger, vi hade ju någon gäst här nu med Eva Solstrand som vi upptäckte i efterhand att hennes liksom, röst var ju borta i över hela Mm. den inspelningen så fanns hon inte med. Så då fick ju deras support försöka, vi trollade fram den i alla fall. Ja, det var ju tur det ju. Det där Mm. är ju skitläskigt faktiskt. Och jag är ju teknikintresserad men man är inte så pass kunnig att man kan lösa alla de där bitarna själv. Tur att det Nej. finns de som kan stötta ju. Ja, nej men jag har inte lyssnat på alla avsnitt men jag har lyssnat på många av era avsnitt och det finns många väldigt, väldigt spännande avsnitt tycker jag. Helt klart värt för folk att gå in och lyssna på er podd. Ja, man får plocka ut godbitarna och det är svårt för vi har en ganska bred lyssnarskara. Vi har ju Mm. några veterinärer, vi har fysioterapeuter av olika utbildningsgrad och vanliga hederliga hundägare och de Mm. har ju också olika nivå så att ibland eh, kanske man saknar beskrivningar, förklaringar, basic-nivå. Mm. Men hur gör jag exakt? Ge mig några övningstips till någon som vill ha mycket forskning eller underlag och vad säger man om detta liksom? Så Mm. att jag och Linda kompletterar väl varandra där kanske. Ja, nej men det är väl skitbra. Jag har fått många ögonöppnare på de avsnitten jag har lyssnat i alla fall, så det var väldigt spännande överlag. Men det är ju jättekul att ni har dragit igång det där. Det känns som att ni har fått bra respons också. Ja, vi hänger nog i hela 2025 i alla fall. Så Ja, så det får är det bli. bra ju. Ja, Ja, och ämnen kommer det ju alltid finnas så småningom. Det är frågan bara hur kvalitativt man kan göra det. ja Ja. visst.
Ja, vi hade faktiskt, normalt sett så har vi inte så mycket planerat, men idag så hade vi faktiskt ett ganska tydligt ämne som jag i alla Mm. fall ville att vi skulle prata om något som jag faktiskt kan extremt lite om, ska jag säga. Och det Okej, jag är, trodde du skulle säga tvärtom nu. ja, nej, jag har aldrig, gjorde det aldrig med mina hundar. Jag har hört talas om det lite smått och jag har sett lite bilder, du vet, på sociala medier. Det är ungefär min kunskap om det. Så det är därför jag ville att vi skulle snacka om det. Och det handlar ju om balansbollsträning, eller ja, vad kallar man det? Ja, ni efterfrågade ju core-träning så att Ja, vi kommer ja, nog väva in balansbollsträning i det, men jag tänkte att jag ja, skulle berätta lite om vad jag definierar sen som core, alltså en lite precis. mer djupdykning tänker jag. Mm. Helt rätt, helt rätt. Det core var det och jag fastnade på balansbollarna där. För det. Men jag hade ingen fokus på core-träning när jag tränade mina egna hundar. Det är mycket min egen träning, mycket core. Och det märker man ju hur viktigt det är där. Så att jag tänker att det är säkert lika viktigt för hundarnas skull. Ja, alltså det finns lite olika definitioner på vad core är för någonting, alltså Mm, core-träning för hund. Och när jag benämner core, om man översätter core på engelska, är ju kärna. Och för en del är ju core där man bara pratar om alltså bara hundens magmuskler och tänker att det är core. mm, När jag pratar och fysiokaniskt benämner core hur vi jobbar, då benämner vi core som rygg, kan dela in det i 3, rygg, bäckenbotten och bål och mage. Och de här 3 tänker, och det tänker man inte, men vi kommer in på det strax, att allt för mig är core. mm, Och core skulle man kunna översätta till egentligen kärnmuskler. Så att vi kan ju fortsätta benämna det som core, men också kärnmuskulatur som stabiliserar då bålen, bäckenet och ryggen. mm, Och på det sättet blir det lite bredare spektra. Och om man tänker kärnan då menas det med muskler som jag tänker ligger nära kroppens mitt, alltså inåt och nära. Och fokuset hamnar ofta men mer mot området kanske bakom nedre delen av bröstryggen och ländryggen och neråt. Så man tänker då, inte så mycket nacke och i framben, men hela, om man säger ryggen och magen under till bäckenbotten. Och de mm, här musklerna, de kommer ju behöva att samverka för att fungera stabiliserande och för att kunna stödja eller stötta upp. Och då kommer vi egentligen in på någonting som vi pratar mycket om och det är postural kontroll och hållning. Det kanske du har hört innan det begreppet. ja, nej, men det har vi hört talas om. Ja, och det posturala muskler alltså löper ju in egentligen i kärnmuskulaturen, alltså kåren, där vi pratar om att behålla den här korrekta hållningen när hunden både står, sitter, går, hoppar. Så. Vi kommer in Mm, på de här momenten sen. De här musklerna, de kommer ju hjälpa till att bibehålla som jag var inne på här nu då, en korrekt hållning. Och pratar man så sportprestationer på människa, då är ju core-styrkan jätteviktig för postural kontroll och även finmotorik kan man säga, när man ska landa, svänga, alla möjliga typer av rörelser. Man har ju sett att det minskar idrottsskador när man har en bra core-styrka, alltså kärnstabilitet. Ländryggens hälsa till exempel, förhindrandet av ligamentskador. Och vi kommer ju prata om samma sak här nu på hund för att likheten är så pass nära i däggdjursanatomin så man kan göra det. Så att oavsett då om man pratar människa eller hund så stabilisering eller styrketräning av core involverar ju övningar som ska då förbättra styrkan i coren, flexibiliteten, symmetrin, så att det är liksidigt, och uthålligheten. För har du inte uthållighet i din posturala styrka och de här musklerna, då har du ju, som jag kommer komma in på då, dålig hållning till exempel. Och hunden använder ju sin core, och det kanske det blir naturligt nu Johan när du hör mig säga det då, men det är ju jättemånga vardagliga situationer, som när hunden urinerar, alltså gå ner djupt som en tik, när den bajsar, kunna ta i liksom, att gå vid trappor, hundlek,
Så när hunden har en stark core så kommer den kunna bli bättre på att samla ihop en rörelse, att överföra rörelsen mellan benen, alltså fram- och bakbenen. Den samlar upp sig till exempel för att kunna förlänga sitt steg då under hopp eller när den hoppar flera hopp under tiden den hoppar. Alltså att bibehålla en god teknik under tiden om man tänker agility till exempel då. Själva styrkan är ju också att den får in bakändan under kroppen bättre när du har det här alltså core-styrkan så hunden kan lyfta frampartiet innan den tar ett hopp. Och även när den ska samla upp sig innan en sväng eller vändning då som både kan vara i luften eller på land. Så det här, nu har jag ju nämnt jättemånga saker här nu där core-styrkan måste vara med och igång hela tiden. Men det är ju egentligen alla lydnadspositioner, alltså precisionen där har stabilitet, tjänstehundar som ska hålla på och klättra på ojämna ytor i olika uppdrag eller när de ska vara igång länge och hålla en upprätt hållning. IGP-hundar som gör alla möjliga kast liksom åt alla möjliga håll i det här skyddsarbetet. När hunden halkar och inte får fäste, ett ben glider ut från kroppen, då ska ju core-muskulaturen ha förmåga att dra tillbaka benet in mot kroppen. Och jag tänker man, vadå, magmusklerna gör väl inte det? Men återigen, vi är inte bara på ett ställe, utan då ska man undvika översträckningsskada och då ska ihop med goda reflexer såklart att musklerna är mjuka och följsamma. Så där spelar också core-styrkan in. Så om man ska hänga med på nu då, eftersom jag pratar om det ganska brett, så kan man ju dela in det med just rygg, mage, bäckenbotten. Och då kan man ju prata om det som en överlinje och en underlinje. Om vi tittar på en hund från sidan och vad som finns över ryggraden och vad som finns under den. Och så om man börjar över så kommer vi in på något som heter paxiala muskler. Alltså topplinjen. Och då är det muskler som löper längs med tvärutskotten på ryggen, alltså ovanför ryggraden nu, inte under till, så ser man dorsalt. Och deras funktion, då jobbar de både med att sträcka rekordpelaren, alltså vid dubbelsidig verkan, eller böja den åt sidan vid enkelsidig verkan. Så att hunden, om man tänker, hunden kan ju skjuta rygg och svanka och så svänga i sidled också, höger-vänster. Och då ligger de här musklerna på de här utskotten, om man tänker en kota, att det sticker utskott uppåt åt sidorna. Och skulle man beskriva det väldigt enkelt så kan man säga att de ligger i skikt då inifrån kotan räknat och så ut. Veterinärer kan ofta benämna dem som paraspinala strukturer. Och då har vi olika muskler, longissimus, ilicostalis muskulaturen, spinalrotatorer, så fint som det låter då, bidrar till att behålla en bra hållning. Sen har vi en muskulatur, multifidus, som om vi tänker att ryggfiléerna, att det är långa muskler här nu som löper i ett enda långt sträck, så multifidus ser inte alls ut så, utan det är små överlappande muskler som fäster i var och en av kotorna, alltså en kota till en annan. Och det här är en viktig ryggstabilisator. Och svaghet i den här muskeln kan man associera med smärta i nedre delen av ryggen. Både på människor och på djur. Och det har också visat sig att när man åtgärdar till exempel med operation då, alltså disksjukdom eller behandling av den, om man inte har stärkt multifiderna så kan ryggsmärtan kvarstå ändå. Så det här är ju en viktig struktur. Om man sen går till magar, då är vi på hypaxiala, alltså underlinjen nu helt plötsligt. Så nu är vi ju på strukturer som är under ryggraden. Den andra delen av core-strukturerna. Och då är det ju så att de har betydelse när hunden ska svänga i sidled och stabilisera upp. Så att då är det de här musklerna, sexpacket längst ner lateralt och de här ventrala som är, om man säger oblikerna, sidomagmusklerna kan man ju säga på enkel svenska, som har en viktig roll här. Även diafragman spelar en viktig roll. Dels är diafragman viktig för att den påverkar ju ut- och inandningen och om den har spänningar, det har man ju sett på människa till exempel, att diafragman är ju starkt sammankopplat med lymfsystemet till exempel.
utan att gå in för djupt med det. Så att man behandlar ju diafragma och jobbar med andning och sådär när man jobbar med lymfsystem. Så att med hund så ligger den ju stort och brett som en ballong under revbenen. Men den och QL, quadratus lumborum, ofta på människospråk eller liksom naprapat så säger man QL, men quadratus lumborum är också en sån här muskel som ligger under till och är viktig för stabiliteten. Och man kan säga att magen under till det sker en sammandragning i de här musklerna när hunden startar en rörelse för att kunna stabilisera bålen och förbereda mer aktivitet i övre delen av benen. Så att det säger ju sig självt om en hund ska vara stark då i sina ben. Funkar inte det här så förklarar ju precis här vad som händer. Så att det måste ju finnas en kontakt och en styrka där med. Och magmusklerna kommer hjälpa till att böja och runda ryggen med. Nu vet du när man gör en sit-ups och så säger man ju, man har någon gång säkert gjort en roterande sit-ups eller en sido-sit-ups för att komma åt olika strukturer. Och det är ju som på oss med att vi har olika djupa strukturer i magen och de här ytligaste är ju sexpacket, men ofta så tränar man ju kanske mer djupare strukturer och längre ner. Så att även de här tvärgående musklerna har man ju sett hjälpa då vid ländryggsmärtor hos människa. Det sista delen egentligen är ju bäckenbotten och då kanske man tänker, associerar man det med bäckenbotten? Man kanske inte gör det, man tänker kanske en kvinna och bäckenbotten och knipövningar eller vad man nu, men på hund så finns det en struktur här som benämns som iliopsoas. Och på vanligt språk så säger man höftböjarmuskeln eller höftböjaren. Och det är för att den är så vanligt förekommande i det här skaderegistret, att det är en muskel som många hundar blir överansträngda i. Också faktiskt till viss del av att vi har för svaga strukturer i kåren på andra ställen. Och den sitter ju under ryggen och löper och fäster på kotorna i nedre delen av ryggen. Och så fäster den ner och så löper under sidan av bäckenet och fäster på lårbenet. Och det är egentligen två muskler, en kortare och en längre då, iliacus och psoas major. Och den ska ju böja höften, men den spelar också en stor, kan man säga, nyckelroll för att stabilisera ländryggen och ge styrka till ländryggen. Så att den har en dubbel roll, för den ska fälla höftleden framåt och den ger lite rotation, extern rotation i lårbenet, alltså utåt av lårbenet, men samtidigt då stabilisera upp så att när bakbenet är fixerat mot ett underlag så stabiliserar den ländryggen och den kan också dra kroppen och ryggen bakåt när bakbenet är förlängt. Och skador på den här muskeln, det är ju vanligare kanske hos sporthundar såklart. De här mikrotraumanen som är orsakade av översträckningar eller övertänjningar då när hunden hoppar rakt ut eller halkar eller svänger. För att den är känslig för överextension då. Så att mycket kraft i längdkapaciteten eller ta en skarp sväng och så blir det ju revor eller ansträngningar i muskeln eller framförallt senfästet då. Så att de här tre grupperna kan man ju lägga på minnet och då helt plötsligt så kan man ju träna kår lite bredare. Och att det ska vara då en balans mellan de här epaxiala som jag nämnde och hypaxiala, alltså över och under. Men man kan inte bara ha en frisk kärna och sen så ska inget annat funka runt om det, utan den inre kärnan, de här strukturerna närmast mittlinjen måste ju stödjas av att de större muskelgrupperna, typ i baksida lår, framsida lår, runt bogen, gör sitt arbete rätt så att de här posturala musklerna ska kunna stödja då ledfunktionen. De sitter ju nära leder. Så om man har otillräcklig grundstyrka i sin kår, då kommer det ge subtila små förändringar av rörelsemönstret, eller kan göra. Och vissa trötta muskelgrupper då jobbar fel och då får vi alltså en inkoordination. Så slutresultatet blir ju en överkompensation eller avlastning någon annanstans. Alltså det är skadat till slut. Så att det är ju ett samspel. Och dålig tecken på, eller en svag kår, hur vet man det? Det är ju också lite beroende på hur hunden såklart ser ut. Det första jag skulle säga är ju dålig hållning. Den har en dipp i överlinjen så den hänger lite på bröstryggen. Dålig balans.
kan man ofta se genom att vi testar genom att lyfta ena benet eller något av benen, och så måste den parera upp sig ganska fort och orkar inte stå kvar där och jobba, och den kan definitivt inte äta godis och flytta huvudet och röra sig, utan den bär sig inte. Överdrivet, vad ska man säga, svajig i bakändan. Liksom trycker inte på och får kontakt från magen och bäckenet. Svårigheten när den ska gå från till exempel sittande till stående eller resa sig från marken. För där behöver vi faktiskt kraft i kårstrukturen för att göra en sån rörelse. Men just oförmågan att med bibehålla en position. Och då också både sitt och ligg, där ser vi ju mycket dålig hållning hos hundar. Inte alltid orsakat av någon skada eller trauma eller så, utan bara inaktiv dålig hållning. Hunden har sina muskler där, men det är inte kontakt i dem, och fel muskler jobbar vid fel tillfällen. Precis. Och då får vi den här ökade ledspänningen då, som jag sa innan. Och då blir det ju mer press på benen och lederna, typ höfter, knän. Så att rent krasst skulle man kunna säga att en korsbandsskada, om det inte är förslitningar nedärvt i korsbandet eller extremt dåliga vinklar i knät, att de är raka, så skulle man kunna säga att hunden har aktiverat så hårt och tagit ut sig fel för en dålig kärna, alltså en dålig kår till exempel, och fått en skada på knät, om man ska dra det så långt. Vi kan ju se det på hundar som har återkommande besvär i vissa muskelgrupper, och så förstår man liksom inte varför, men den har fina leder och det finns inga dysplasier eller förändringar eller instabiliteter, men ändå så blir det problem i ett område. Och djurägaren kanske är relativt noggrann och gör vissa, tänker på uppvärmning, vila, men ändå. Och då kan man också titta på, men har hunden den här kärnan till exempel? När rörelsen är ineffektiv, när vi ser, det är ganska bra ord att använda istället för att säga att den är dålig eller att den är halt, men om man tycker att den här hunden flyter inte så bra längs med marken, alltså kraftutvecklingen är dålig, så kan man också ta det till kår. Så att kunna hoppa upp i en soffa, fånga en boll, navigera i terräng, gå i trappor, alla de här sakerna behövs ju i vardagen, och inte bara när hunden ska sporta och göra någonting extremt starkt, eller som era hundar drar väldigt tungt. Utan den ska ju vara aktiv, det där missar många kanske också, utan vi ska ju ha så att det här stöttar systemet under hela dygnet, eller när hunden åtminstone är vaken. Så stötta upp ryggmusklerna, som i sin tur kommer stötta hela kroppen. Ha en bra balans. Förbättra sin flexibilitet. Så du får mycket utav det. Och om man tittar på övningar egentligen, för det är väl kanske det som lyssnarna är mest nyfikna på då. Ja, men säg något nu då, säg hur vi ska träna. Ja, hur kan man göra? Så kan man ju egentligen säga att sådana här övningar som jag kanske pratar om nu, några av de här basic, mina 2 som jag tar först här, de kan ju startas från 4, 5, 6 månader. Och även gamla hundar kan ju också starta upp om de aldrig har gjort det, men att man behöver köra mycket mer golvbaserat, snälla höjder så att man undviker skador och så. Men även friska hundar som man tror är i form kan ha en svag kår. Så att jag tänker att vi ska ta det sist sen, det här sitta fint kommandot som många tycker är, då kommer de in och visar upp hunden och tycker att min hund är skitbra magmuskler för den kan sitta fint. Men den sparar vi till slutet. Ja, jag tänker att de 2 lättaste övningarna som många av våra patienter kanske får börja med, som kan kännas väldigt nästan förenkla ibland, där vi upptäcker att det inte är så enkla som djurägaren tror. Det är ju det här går på att om man gör det jättelätt för sig, om man har svårt för att träna, man har svårt för att se om hunden gör rätt, man tycker inte ens det är roligt, ja men då utmana hunden. Om du bor på ett sätt så att hunden aldrig får röra sig på ojämn terräng, det är det första. Ojämna ytor, låta hunden engagera alla de här musklerna och sin kroppsvikt i skog och mark, eller om man nu gör någon stökig bana inomhus och kastar ut så att hunden bara sakta får ta sig runt allting och hitta sin mat eller godis och jobba med saker som kräver att det är oregelbundet. Det behöver inte vara särskilt högt egentligen, men just att hunden hela tiden måste få lyfta
Mm. sina 4 ben. Och det kan vara så här ibland att vi ställer en sån enkel fråga. Var bor du? Ja, men hur bor du? Ja, men jag bor i stan och det är mycket asfalt och vi kommer ut i skogen någon gång i veckan. Jaha, hur långt är kopplet? Jo, men vi går ofta i vårt 1,80 meters koppel. Ja, då är det ju dags bara där att slänga in, byta lite, kanske förlänga kopplet, våga ta någon mer runda i veckan. Bara den lilla variationen, det är liksom det enklaste möjliga. För då får det gå också mycket annat, så att då vet man att den kommer komma in. Mm. Men om man ska titta lite på egentligen övning nummer 2 som vi nästan gör men med många hundar. Dels är det för att många hundar inte kan det här, de kan inte stå stilla. De kan stå upp och titta, vänta, om du pratar med en kompis på promenaden och de kanske kan stå och titta på en fågel, men just när vi ber dem att stå och vara stilla så är det inte många hundar som gör det jättelänge. Och då kan man kalla den ståträning, stativet, bordet, vad som helst. Men hunden ska ståträna i en neutral position där vi tänker lite mer utställningsträning utan att vi håller på och drar i hunden om ett koppel, men hunden positionerar upp sig som en docka, att vi lyfter i korset lite och i ryggen och huvudet. Så benen är ju parallellt under hunden, och då brukar vi gå igenom, vi brukar säga att hunden ska klara det här rakt på backen eller på 2 plattformar, 2 vikta handduk eller vad som helst utan att faktiskt egentligen flytta sig och trampa om. Någonstans mellan 30 till 60 sekunder innan man tar det till nästa svårighetsgrad. Och kanske att man kan göra det gånger 3. Och prova det själv, ställ upp din hund 60 sekunder och se om den står stilla. Och det kan ju vara en mental grej också, stadga att hunden håller ihop. Men ofta är de ju lite trampiga där eller säckar ihop lite eller tappar fokus. Och då kan det vara att de tappar fokus för att det också är fysiskt jobbigt. Så man inte bara tror att de slår ut mentalt. Träna lågt, och sen när hunden kan det här, vi är inte så mycket för att slänga upp dem på just bollar och diskar utan att de kan det här grundligt och bra. Så länge hunden håller på att trampa om någon tass, så länge du inte kan röra dig fritt i rummet, vi brukar ju träna in att hunden lär sig att ta en extern belöning. Så belöningen, ett föremål eller godis ligger på en stol, pall, vad du vill. Och där kommer du belöna hunden allt efter. Hunden tar inte själv. Vilket gör att du har fria händer. Du kan röra dig fritt i rummet till slut. Så på de här 60 sekunderna kanske du går runt hunden. Du kan ju... Ja, så att ha ett fritt space för att kunna göra de här andra grejerna är det viktigaste. Fördelen med diskar mot bollar är att diskarna behöver du inte hålla. Absolut, bollar kan man ju sätta i olika ställningar. Men... när hunden kan det här, då lyfter vi en tass i taget. Och då lyfter vi, här ser vi att många gör fel, så att man lyfter gärna för snabbt och man lyfter rakt ut från hundens mittenlinje istället för att lyfta bara rakt upp och kanske bara 2 centimeter. Så vi behöver inte böja ihop några leder, vi bara flyttar vikten någon annanstans. Och att man också positionerar sig kring hunden på ett sätt som gör att hunden inte vill flytta ifrån dig. Jag undrar, vad fan står det här över och hänger det liksom... Så att hunden står ganska neutralt så gott det går fast du är nära hunden. Så där kan man göra några varv och testa. Lyfta kanske 5 sekunder per tass och så får hunden bara trampa om, flytta sig, byta position, göra något annat, ställer upp hunden. Och därtill har ni tränat då att här kan hunden när du positionerar upp hunden på de här 2 plankorna eller 2 handdukarna. Plankor är ju jättesmidigt för det är så smalt så där kan inte hunden trampa fel så mycket. Då står den som ett ljus där och då lyfter vi tassar och sen lyfter vi diagonalt. Det är en ganska tung övning som säkert många lyssnare har hört redan att den förekommer. En del har inte provat den när de kommer till oss och där upptäcker man väldigt fort att det är diagonal betyder ju då vänster fram, höger bak eller höger fram, vänster bak. Då lyfter vi de här benen samtidigt. Och det här kan man också göra på 2 olika sätt. Antingen lyfter du väldigt försiktigt båda samtidigt. Eller så lyfter du och släpper ganska ömsom hela tiden så det blir en dynamisk övning så hunden får liksom rätta upp sig och hitta sig hela tiden. Så den står inte statiskt så länge i momentet utan du lyfter, släpper. Jag har sett en del djurägare som utan att de tänker på det lyfter en tass kanske fram först för att få lite snälla och sen tar de, nu lyfter jag här vänster bak också. Prova då lyft samtidigt istället. Och kunna flytta belöning när hunden står.
Knäna ska peka framåt, framtassarna pekar framåt, armbågarna håller samma position längs med kroppen, men hunden kan ändå ta en belöning sidled. Här får du ju lite aktivering då av magmusklerna till exempel. Muskler som stabiliserar runt knät, för knät ska ju inte fälla in eller fälla ut på vägen. Knät ska peka rakt fram fast hunden vänder sig om, båda sidor. Här gör ju många också får man säga fel då, men man gör det lite för fort. Så att hunden, ibland så rör de bara med nacken och så händer det inte så mycket mer i kroppen. Eller de rör sig så fort så att de trampar om. Och så tycker djurägarna att men det går jättebra, du gör ju det jättebra. Och då är det ofta hastigheten. Och vi har en tendens precis. att belöna lite för högt. Så vi står gärna upp, så hunden är ju redan där uppe och tittar på dig i dina axlar. Sätt dig ner, ta en pall, ta en stol, hamna lite längre ner. Så kommer hunden balansera sig bättre. När hunden kan de här momenten, ja, varsågoda, gå på en balansdisk om man har det nu. Det finns ju de här stora diskarna, det finns dubbeldiskar, de är snordyra, kostar ju mellan 2 tusen, men det finns ju trevliga diskar för en 500 som är lite större, 50-55 centimeter för de här stora hundarna. Och vi har de här mindre som du faktiskt kan hitta på riktigt billiga affärer. Och då skulle jag ju säga att börja inte med massa rörelser där och förflyttningar. Gör precis de här sakerna, men du byter underlag. Och vill man göra det riktigt svårt, ja men då har man kanske en disk som är rund i frambenen. Och sen har du en disk som ligger som en dubbeldisk eller du rör disken där bak och vickar den i sidled. Så hunden har fullt gå med frampartiet och jobbar på ett sätt. Och sen så försvårar du för bakpartiet på ett annat sätt. Det är samma luftmängd, det är 2 diskar med ungefär, ryggen är rak. Och då kan man ju försvåra fram och bak. Så att när hunden jobbar med diskar för både fram och bakben. De flesta introducerar ju en disk för frampartiet. Och sen så jobbar man in bakdelen. Och då, där fastnar ju många och tycker att jag får inte upp bakdelen. Och många lyfter på sin hund bara på disken. Men ofta tränar man in till en vägg och har lite vikta handdukar eller några Bertilda plattor av olika slag eller frigolitgrejer, så kan du göra som en liten trappnivå till dina diskar och mellan så hunden har något jämnt att gå ut på. Då kliver de ofta bara ut av sig själv med frambenen och så får bakdelen följa med till slut och placera sig rätt på disken. Jag vet inte om jag beskrev det tillräckligt målande, men jag tror det. Jag hoppas det. Ja. Som sagt, det är många som fastnar i att man tränar rakt ut på mattan och då när du vill få hunden upp med bakdelen så har du kanske någonting för frampartiet för att den bara ska förstå att men jag ska ta mig vidare här med frampartiet och bakdelen ska ju vidare då upp på något instabilt. Men använd någonting som låser in det området lite då. Jag har ju hundar som går mellan mina ben ibland. Jag står rakt över alltihopa som en tunnel och sen lockar jag in hunden så hunden kommer in under våran nos och näsa pekar åt samma håll. Inte mot varandra utan åt samma håll. Och så kommer hunden in under mina ben och så positionerar jag den upp så huvudet och belöningen tas ju framåt. Hunden tittar inte på mig men jag står över den. Och sen så har jag mina ben som gör en tunnel. Hunden kan inte gena förbi mina ben. Och jag hjälper med benen och stabilisera upp den på disken lite lätt. Så kan man också göra om hunden inte är bekymrad av den positionen som du har. När vi pratar om diskar så är det ju många som har sådana här små balansdiskar, små kuddar. Och jag skulle väl säga att det är ju kanske mer kroppsmedvetenhet än grundståträning på dem. Jag tycker det är trevligt att jobba med en fast bred yta eller plankor eller en större disk än att hunden ska på det, liksom hitta rätt, positionera sig på 4 halvdiskar, ja för den hunden som är jätteavancerad. Men då jobbar ju tassarna på ett annat sätt och hålla i sig där. Och när du ska jobba med hunden, ja, jag tycker nog att vill man grunda verkligen i ståträningen så gör man det inte på halvdiskarna direkt kanske, men mycket medvetenhet och känsel i tassar och de här som är piggade, absolut, om man vill skapa den inputen. Så att, och sen är det ju mycket det här att inte fastna med luftmängden, alltså låg luft, mycket luft i diskarna, att man varierar lite där och inte ha för bråttom och spränga upp dem stenhårt och vippar dem jättemycket och nästan så att hunden kanske glider av, och samtidigt har vi för lite luft, blir de ju ganska tunga och blir som en grop i istället. Det kan ju vara ganska tungt för en hund som redan är framtung och så inte ska stå så tungt på frambenen eller en svag handled. Då tappar det sitt syfte till exempel. Så att
Jag har en annan övning förutom de här två i grund, så att hunden kan stå hjälper till så mycket med övningarna egentligen som följer nu, kan man säga. Det som vi Ja. kommer in på här. Plankan skulle man kunna döpa den till. En del säger att det är plankan när hunden går från ligg till stå, men så benämner inte vi plankan. För mig är plankan en neutral ståposition, så hunden står med frambenen rakt under sig som den brukar. Men höfterna är extenderade, det betyder att de är lite sträckta bakåt och nedtryckta i materialet. Inte så att de står och häver sig på tå. Som man ser en del, att det är nästan en tävling ibland på de här filmerna som florerar. Att hundarna har liksom klättrat upp jättemycket bakåt och sen står de och ja, men precis på tåspetsen liksom. Utan ner i materialet, huvudet är neutralt framåt eller lite neråt, inte uppåt. Nej. Och så ska hunden låsa bakbenen i materialet och då kan man ju börja det här att ha någonting lätt upphöjt. Det behöver inte ens vara vinklat snett utan bara upphöjt 5 centimeter från marken, 10, och så bygger man på det här. Och så gör man det här och så höjer man upp det här momentet lite mer eller gör det på en disk till exempel sen. Så frampartiet är fortfarande lite lägre ner då. Där har vi en trevlig aktivering i hundens kår. Ett annat moment som kan vara lite trixigare att lära in, det beror på hur alert hunden är på det, men det är när hunden står upp och så hoppar den in till ett sitt, och då vill vi att sittandet också ska vara lite högre upp. Så jag beskriver det här målande nu då. Så att hunden ska inte trycka ifrån sig, det här är stor skillnad nu, hunden ska inte trycka ifrån sig med frambenen och liksom skjuta sig upp med dem, utan den ska dra sig upp med magen. Där är det en väsentlig skillnad. Och tittar man på filmen så kan man ju se skillnad ganska fort hur hunden gör det. Så om den sänker för fronten för mycket och liksom laddar och böjer armbågarna och boglederna och bara skjuter sig uppåt, då är det fel. Då har den arbetat för mycket med benen. Utan sitta ganska neutralt, eller stå neutralt, bakpartiet är lite högre och sen så trycker den sig upp i luften och hamnar i en sittande position. Och då är det som är jobbigt då är det här momentet i luften när hunden kommer in. Det stärker magen och nedre delen av ryggen. Man kan ha en liten sån här cavalettipinne framför, alltså bakom hundens framben när den står. Så att den kan liksom inte ta ett steg tillbaka och gå upp på den här lilla plattformen, utan då måste den ju faktiskt trycka i och hoppa upp med båda benen samtidigt. Så det här kan man göra med lite fart liksom, men också låga. Hängde du med hur jag menade, Johan, på den här övningen? Ja. Sidostepping, att hunden går i sidled, då flyttar den ju sig parallellt en sida från medellinjen eller mittlinjen. Och då måste den också aktivera på en gång magen och ryggen när hunden helt plötsligt flyttar ut samtidigt. Då förlorar den ju stöttning där underifrån. Och då tränar man också de här abduktorerna och adduktorerna, alltså muskler som sitter på ut- och insidan av benet i fram- och bakben. Och det är ett ganska bra sätt att träna på kroppsmedvetenhet, att göra sidorörelser. Men många har svårt att få till det här för det är lätt att flytta frampartiet. Och sen så får man inte riktigt till att allt flyttar sig så att ryggen ligger stilla. Men den måste ju fokusera på exakta rörelser för att behålla balansen. Så det är en bra övning. Och det här, samma sak här. Här kanske man inte heller ska stå för högt upp och hunden tittar nästan, vad ska jag göra? Ska jag sätta mig ner eller ska jag bara gå lite med frambenet? Utan här kan man hjälpa till med armen, eller vi har haft någon pinne ibland på vissa hundar där vi skickar ut en pinne och petar lite lätt mot bakdelen. En del gör ju det här när de går i en fotposition där hunden är van att följa fot, och så flyttar man sig bara lite till höger och vänster. Precis. Gå baklänges. Det är ju en höftböjarövning som öppnar i höftleden. Så den skulle jag inte säga stärker höftböjaren på det kanske sättet, men den öppnar lite och länger höftböjaren som ofta blir kort när vi har jobbat i korta lägen. Så att hunden kan backa upp på saker är inte bara en medvetenhet, utan vi öppnar i höften. För där ser ni, om ni ser det framför er så kommer ju hunden sträcka ut i höften bakåt. Så att det är bra för iliopsoas. Halvsquats. Med halvsquats så menar jag att man jobbar egentligen stå, sitt, stå. Men när hunden precis ska sätta sig ner, då ber man den att ställa sig igen. Precis. Så att den inte kommer ner tungt på rumpan utan bara halvvägs helt enkelt. Och det här funkar med vissa hundar, och ännu bättre om man kan göra det här väldigt långsamt. Om man vill göra det sakta ner.
Och sen, du vet ju själv med styrketräning och att man också utför olika lägen där man ibland trycker på, där man ibland håller emot och där man gör rörelsen sakta. Mm. Ja, så det är helt upp till hunden här vad den klarar av. Men som sagt, inte hela vägen ner. Och det händer ju att jag gör det här med hundar, att de får sätta sig på en kant. Du vet som vissa hundar kan backa in och sätta sig nästan i ditt knä. Så har man en liten kant och ber hunden sätta sig så kommer ju kanten automatiskt stanna upp. Och då bara är du Precis. snabb på att belöna upp den. Sen har vi ligg, stå. Som en del då benämner som plankan. Men jag kan benämna det som stå, ligg, stå. Och bara att byta position där. Det kan man göra rakt på backen. Och då ska det vara linjärt. Alltså överlinjen och underlinjen ska vara raka. Så om hunden skulle göra det här på 2 kuddar eller 2 diskar. Då ska hunden inte hänga i bröstryggen och armbågarna hänga liksom utanför. Utan magen ska ju vara aktivt och dra ihop sig så att allt ser rakt ut när man tittar från sidan. Det här ska också göras gärna sakta och inte snabbt. Så man ska ha koll på hundens armbågslinjer och knäleder, att de inte pekar ut och armbågarna börjar peka liksom nedanför plattformen eller disken, utan det hålls ihop. Man kan ju testa själv apropå squats, alltså gör en squat snabb om man vet det, eller gör en knäböj, böj på knäna och gå ner djupt och så gör du det här jättesnabbt och så gör du det också långsamt. Känn efter hur det känns i skillnaden liksom, när du gör det och kontrollen i kroppen och benet. Och en del hundar har svårt att komma ner till ett ligg. Att föra ner kroppen just där sakta och kontrollerat. De ligger kanske dåligt när de väl ligger bäckenet. Hunden klarar inte att ligga på riktigt på mage och rakt framåt. Utan vi har många hundar som har problem med att bäckenet fäller ganska snabbt till sidan. Eller glider ut. Och där ser vi ofta problem till kårmuskulaturen faktiskt. Om de inte har problem i att liksom räta ut ländryggen och besvär eller förändringar. Och då behöver vi jobba lite med att hunden bara bryter ner det här, att man jobbar till exempel då sitt, ligg, stå. Och så jobbar man det istället och så bygger man ihop kedjan då. Så att ofta när de kommer till mig, ja men min hund kan ligga. Men återigen, titta på utförandet lite. Och ställa lite andra typer av krav i hur hållningen ser ut. När vi rundar saker så behöver vi styrka från ryggen och magen. Så vi behöver ju ha en flexibilitet i ryggraden. Staffar och bullar till exempel. En del har ju ganska kompakta ryggar, musklade ryggar. Och ni har ju en rörelse ofta där ni rör er då i er sport mycket framåt. Ja? Precis. Där hunden kanske ligger. Och då skulle jag säga att det är ett bra sätt att jobba med rörligheten också såklart i ryggen. Men att få lite aktivitet i sidomagmusklerna. Att man gör allt från enkla 8-or, slalom, till att snurra eller runda saker, men att man kanske gör det här sen i en backe. Där hunden kommer få behöva balansera upp sin kår ännu mer när du ska liksom vända eller jobba på en 8 i backe. Så att ja, den är ju en trevlig sätt för att få in lite rörlighet också. Och mage. Man kan ju vända runt en stol och göra det här in till en vägg också. Så får du snävare och smalare sväng för att väggen tar stopp. Så hunden måste runda med ryggen och kan inte liksom kvadratiskt ta sig runt. Simning är ju ett bra sätt att jobba med ryggen och jobba ihop med magen. Höfterna får ju fälla tvärtom då mycket inåt. Så har vi sådana här galna hundar som simmar mycket på sommaren och hela somrar. Då är de ju ganska spända i sina höftflexorer och de här iliopsoas, så de här hundarna kan ju behöva stretchas ut lite eller få galoppera ut efter simning och sträcka ut, för då har de ju legat liksom och jobbat in i höften hela tiden. Apropå, jag tycker väl krypa kanske inte är ett moment som är det effektivaste momentet. Jag har ju nämnt dem kanske lite i ordning nu, så de här första liksom plankan, stå till sitthoppet. Så krypa är ju ett moment som däremot tvärtom kräver en stark kår och smidighet i rygg och bäcken. Alltså att det finns en god rörlighet i höften och man kan böja djupt. Men jag skulle inte säga att du ska nöta kryp för att få en stark kår, om vi vänder på det. Ja, precis. Klassisk, finns vissa hundar som kan, det är det här ligga på sidan. Hunden ligger helt på sidan. Och sen får den lyfta huvudet och lite bit över överkroppen mot, ja vad ska man säga, mot höften kanske skulle man kunna säga. Men den ska inte ända borta till höften, helst. Så det är inte bara nacken som ska
det är som du står i en plankposition fast från sidan skulle man kunna säga. Om han har gjort det när man står på överarmen med raka linjer då i kroppen. Mm. Så att hunden får jobba med flanken och sidan och då kan man lägga handen på sidan och göra det här. Och känna när hunden spänner magen eller inte. Så att Precis. positioner som att snurra och rulla runt kräver ju också att de använder sin rygg och kår, men inte heller att bara rulla runt på en gräsmatta kommer ju inte heller ge, utan vi behöver göra rörelsen lite mer utmana i längd och styrka kontrollerat för att få den här fina starka kårmuskulaturen. Precis. Så att sist men inte minst egentligen då tänker jag sitta fint. Fungerar den verkligen? Om jag tänker så här med kollegor och så. Jag har ju inte många hundar idag som kommer in och så kanske de säger att jag fick just den övningen för att stärka min kår. Och det är ju så att det är ju inte så svårt när hunden väl har kommit in i positionen att sitta fint. Så tror ju många att det är där hunden, nu jobbar hundens mage, nu är hunden jävligt stark. Det är ju att komma in i positionen för det första som är jobbig. Men du får mycket kompression på ryggraden. Det finns så många andra sätt som är betydligt bättre än att räta upp hunden i den positionen. Och det är egentligen samma sak de som tränar kanske sitta fint där man går upp där hunden går upp på bakbenen helt enkelt, går upp och kanske roterar eller går upp och går ner igen. Det får ju mycket impact på knäna och haslederna också. Då skulle jag hellre göra squats där hunden är upprätt, liksom åt sitta kaninhållet fast inte riktigt utan frambenen är placerade på en viss höjd. Så att hunden låser kvar frambenen där på en box säger vi. Okay. Eller ett elskåp eller vad som helst. Och sen så har hunden kvar tassarna där uppe och sätter sig ner utan att släppa framtassarna på det här föremålet. Och så trycker hunden upp igen. Och då kan vi ha lite lutning på ryggen. Vi behöver inte ha det här superraka för det första. Nej, precis. Och maxhöjden skulle kunna vara sig skulderhöjd. Så det är inte liksom en sport att ha tassarna placerade så högt som möjligt. Den är väl trevligare i så fall att träna bakben liksom och en squat. Men sitta fin positionen, nej. Du har ju många hundar som kan sitta fint uppåt till 1 minut och sen när vi ber dem typ ståträna och lyfta diagonalt så är det lika svagt ändå. Så att som ett fint tricks kanske. Skulle jag säga mer. Sen hundar som har en stark kår. Det är klart att den engagerar fin kontakt ut i sina muskler redan och gör den här positionen och kanske gör den på en balansdisk, vad vet jag. Det är väl klart att den jobbar där också. Men jag jobbar inte med den här övningen på det sättet. Så. Nej, det där var lite spännande. För det var ju typ det enda jag har gjort någonsin för core-träning med mina hundar. Det har ju varit sitta fint faktiskt. Ja, och jag tänker nu när vi pratar om så berätta om core. Vad tänker ni då? Eller, vad är era spontana tankar? Ja, precis. För när jag tränade hundarna, när jag hade hundar och tränade dem ska vi säga, så tänkte jag inte på core alls egentligen på det sättet. Utan det jag gjorde var ju sitta fint för jag tänkte att det var bra stabilitetsträning liksom sådär. Idag har jag en helt annan bild av vad det innebär med core när det gäller, när jag ser det från min egen träningssynvinkel liksom, hur otroligt viktigt det är för att få kraftöverföring framför allt. Precis. Utan den så har du inte en tight core så får du inte kraft från underkropp till överkropp till exempel. Så att, men vad är core för dig Johan då? Är det också bara framsidan på dig då, magen till exempel? Eller core, vad är core? Alltså för mig är egentligen allt från människokroppen, från höftkulorna egentligen upp till under bröstkorgen egentligen kan man säga. Alla muskler och oftast, eller egentligen mest de musklerna som är djupt inne. Nära kärnan helt enkelt där med. Precis, så man kan låsa den biten liksom helt och hållet. Och det blir väldigt tydligt i den sporten jag tränar nu då, om man inte har en buktryck brukar man ju prata om, men det är ju en del av det. Men liksom, om man inte en tight core så får man liksom inte någon kraftöverföring. Det är helt omöjligt liksom.
Så att, Och det spelar ingen roll hur hunden har, alltså vilken volym den har i sina framben. Den kanske är jättevältränad och den har en väldigt vältränad rygg. Återigen, men det behöver inte betyda att du kopplar på kåren vid rätt tillfälle att den orkar för det första särskilt länge. Utan hunden kanske, den är snabb och explosiv och den är jättestark i vissa moment. Men återigen, om vissa delar inte fungerar så kommer ju kroppen lösa det ganska fort. Men det tar ju ut sig på fel ställe så du får ju ett onödigt slitage och det kanske man inte tänker på att det på något sätt syns direkt heller. Så precis. att vi jobbar ju ofantligt. Jag tyckte temat när du bad mig prata om det, för nu har jag ju pratat mer eller mindre utan paus, men för att det är, det är så viktigt. Ja. För att vi upptäcker det så många av våra hundar, både faktiskt högpresterande hundar och vanliga sällskapshundar. Så att, och det är ju kanske svårt för djurägarna att hålla isär just att man ska ha koll på muskelgrupperna, men jag tycker att man kan landa i den här triagen, eller vad man ska nu säga, de här 3 bitarna vi pratade om. Ryggen, magen och bäckenbotten. Mm. Men, jag ser det här som otroligt viktigt, bara rent friskvårds, alltså mässigt egentligen. Visst att jag tror att i weightpullen så har hundar med en stark core en väldigt stor fördel för att de kan få kraftöverföringen liksom från bakbenen in i Bak till selen. fram. Ja, precis. Men jag menar bara allmänt friskvårdsmässigt att hunden faktiskt hanterar livet. Alltså, jag vet själv med 2 diskbråck, alltså det är otroligt viktigt att alltså med en stark core så är min allmänhälsa mycket, mycket bättre också. Det gör jättestor skillnad. Jag tänker att det borde vara samma sak för hundarna. Att om de har en stark core så hanterar de vardagliga utmaningar mycket, mycket bättre också. Ja. Jag blir lite nyfiken. Egentligen hade jag ju tänkt, om man tänker någon lyssnare här nu då som vet med sig liksom att man har, ja men min hund drog så här liksom när vi drog vagn och hade den här typen av tekniken och sen la jag in mer av den här träningen som kanske delvis har handlat om någonting idag. Alltså hör av er eller på att säga då. Nej, men för då kanske man kan dra en parallell också i teknikutförandet. Det behöver ju inte vara att hunden drar mycket starkare, men den kanske bara ser ut på ett annat sätt när den drar, till exempel. Att man inte bara ser det i resultatet. Det har inte jag tänkt på för att han drar ju det han ska liksom. Eller man kanske reflekterar över saker om det går bättre eller definitivt när det går sämre. Då börjar man ju vrida på allting liksom. Men också utförandet, hur det ser ut. Men det är lite som Johan sa. Jag har ju heller funderat i de banorna innan. Liksom. Det var typ sitt fint. Ja, verkligen. Sen bör man väl tänka mer på det när man hade fisen. Då. Men nu när man har fått nystarta och liksom. Ja, men det är en ny grej lite att lägga i bagaget och ta med sig och jobba på. Så att jag har börjat så smått med Hanso. Men och sen kanske det blir extra viktigt om man har en hund med en längre rygg eller en ras med en längre rygg. För jag menar, ni har ju i er sport olika raser, även om det kanske är mer representerat av vissa raser så har ni ju stor variation. Så att det är ju också en viktig sak i att stärka upp den biten och ännu mer om hunden skulle ha dysplastiska höfter till exempel eller instabila höftleder och för att kraftutvecklingen ska bli rätt då kanske man inte bara ska tänka nu stärker vi upp höftlederna. För att, som vi är inne på här nu i vagndraget där det ska ju kunna skjutas på, rörelsen ska ju starta där bak men det ska ju transportera upp sig när rörelsen startar, precis som jag nämnde när magen kickar igång. Så att taxen som vann EM. Ja men precis, en tax som vann EM så att jag menar där snackar vi lång rygg i. Så att... ja, jag tänkte tax, tänkte jag säger inte, men det inte, men då hade ni, visst. Men, för jag tänker på det rent när man teknikmässigt att tror du att det kan finnas en koppling mellan hundar som hoppar, rycker, går i sidled med att deras core inte är så stark som den skulle behöva vara?
Ja, men absolut. Det är som du säger att, vad heter det, det här kontakten ut i rätt tillfälle. Människa kan du ju säga till att koppla på eller känna efter nu. Titta dig i spegeln här nu, vad gör du med ditt bäcken? Har du vinklat fram det lite eller skjut in Precis. rumpan mer på alla övningar? Så att, och det kan du ju inte pilla med. Du kan ju definitivt inte säga det i hunden liksom vid tillfället, utan den kommer ju göra som muskelminnet säger. Och där blir det ju ännu viktigare att ha gett hunden rätt förutsättningar att få kontakt. Så ja, och återigen så tror jag man kanske kan luras av just muskelvolymen. Att man tänker att hunden, men den är ju så fit liksom. Och jag säger det för att vi har hundar av alla variationer och kan vara ganska vältränade där vi ändå kan hitta det. Det låter ju som precis alla, men det är vanligare än vad man tror. Så att göra sådana här enkla kontroller som jag nämnde i början, att be din hund stå och utgå ifrån att den ska göra det bra också, inte bara ja men vadå, hon sa att han skulle stå, han stod. Titta så att han gör det aktivt och inte står och hänger. Titta när hunden som sagt rätar upp sig och håller sig lite alert och gör den i 10 sekunder, kan han stå så 1 minut när jag ber. Bara det att lyfta tassar kan man ju gå in ganska tidigt och börja checka av hur det faktiskt står till. Och det gör ju många när man torkar tassar efter promenad och sådär. Men då har vi kanske en procedur. Då har hunden också gått lite och är ganska trött om man har gått långt. Om man inte har gått kort. Och upptäcker man ganska fort att hunden är relativt stark. Ja, men ta det till nästa nivå då, blåsa upp en luftmadrass och träna på den på instabila underlag. Men ofta skulle jag säga att vi är ganska pigga på att köpa prylar och att träna på balansgrejer. Och det är så långt ifrån core-träning. Man behöver inte göra det för att det ska bli effektivt. Så kan jag säga. Precis. Utan det handlar ju mer om att hunden utför tekniken rätt. Och då behöver du ju 2 saker. Du behöver antingen bara dig själv om du anser att du kan se om hunden gör rätt eller inte. Men behöver du hjälp så behöver du hitta också en terapeut som tycker om den här typen av träning. Som gör det kanske själv och med sin hund och insatt och vet precis. Och det är mycket teknikpill. För ofta när hunden har kommit på hur den ska göra så går det ganska fort. Vi får ju ofta mer justera och lägger mer vikt vid men ska jag gå och köpa den där fitbonen eller ska jag gå och köpa den? Nej, men vi ska titta på vad du placerar dig och dina händer och hur hastigheten, och så filmar vi dem eller de filmar oss när vi gör det och så får de titta och jämföra. Så jag skulle säga mer sådana grejer som avgör. Och också hur kårarbetet, om du har en hund som drar väldigt tungt så kan man ju också ifrågasätta då, hunden kanske är stark, hur långt är momentet? Vad säger vi i tid? Hur många sekunder? Alltså nu var det en fråga till dig. Vad säger vi i genomsnitt? Alltså ett tungt drag på vagn. Vad säger vi Tobbe? 30 sekunder kanske? 16-25. Ja, precis. Vi har de bästa hundarna. Alltså, det är ju när ett drag börjar bli upp mot 20 sekunder långt så då är det långsamt liksom. Då är det riktigt tungt. Så att någonstans 15-30 sekunder, det är lite olika på hur bra teknik de har ju. Ja, här pratar jag ju om symmetri innan och att det ska vara liksidigt mellan alla de här 3. Så du kan ju ha en hund som är jättestark i ryggen och i sin höftböjare, men magen fallerar liksom. Och så är hunden stark de här första 15 sekunderna. Det kan vara så med, och att hunden, om man tittar på tekniken igen, liksom var hunden börjar tappa ur eller så skulle det kunna vara att uthålligheten brister, att styrkan finns. Den kopplar på direkt, men den har inte uthålligheten för momentet. Och vissa har liksom inte styrkan, och det är 2 olika saker. Så att det får man ju också analysera och titta på. Och jag använder ju WhatsApp väldigt mycket för att det är en bra plattform för att ta emot videos utan att dra ner kvaliteten. Så att jag menar, har du en terapeut eller kompis, skicka, filma utifrån liksom, men framifrån och från sidan som det kanske blir naturligt i ert fall, och så utvärderar man fast man tittar efter andra saker. För att det är någon annan som tittar med andra ögon, så kan man ju med göra. Alltså jag tycker jag är inget fan av att få filmer där man ska titta efter hältor och sådär, för att det är ofta, man vill ju inte uttala sig för mycket. Ofta är det ganska konstigt filmat med. Men just teknikutförande, där man drar ner i slow motion. Och så jag tycker ju
återigen, agility-folket är ju bra. Och det är så jävla tacksamt. Så jag skulle ju ta emot mycket mer VP-filmer. Titta på dem med. Ja, men och det ska jag säga överlag, alltså filma träningen, det är otroligt viktigt. Jag ser det i min egen träning. Och som du säger, alltså pausa och gå nästan ruta för ruta, bildruta för bildruta fram och se liksom vad är det som händer, vad gör jag där eller vad gör hunden där liksom då. Eller ja, ibland också vad man själv gör, varför hunden då inte reagerar som man har förväntat sig. För det är ofta... allting är ju orsak och verkan liksom. Precis. Verkligen. Så att filma mycket liksom och titta själv. Men har man någon terapeut också, skicka då. Som sagt, WhatsApp är ju faktiskt fantastiskt. När man har olika telefoner så att säga. Har man en iPhone-användare och en Android-användare så går det ju knappt att skicka filmer i bra kvalitet till varandra på något annat sätt än via WhatsApp. Och jag menar, det är ju era dragen när det går fortare, de häver sig och om de tappar lite fäste och grepp och benen kanske åker ut bakåt eller åt sidan. Där har vi ju också mycket skadepreventivt att man stärker de här områdena. Till exempel när vi pratar om höftböjan som tenderar. Det finns ju också lite kontrakturer och sånt som kan hända i baksida lår, hamstrings med den här kraftutvecklingen. Men samma sak där, och att hunden har kraften också att dra in upprepade gånger ett ben som åker ut där hunden riktigt måste liksom skjuta på länge, orkar också dra in med magen och höftböjan sen igen. För det är ju en rörelse som jag kan se, som jag ser framför mig här nere hundar drar. Förutom då hur mycket de går upp sig, skjuter i rygg eller häver sig framåt eller då slår i sidled och sådär. Och sidledsgrejen är ju också lite att koppla på, jag tänker magen, oblikerna. Att ha kraft utan att behöva häva sig för mycket för att liksom få den här kontraktionen i muskeln skulle du kunna motverka av att utveckla styrka där. Så att hunden inte behöver, förstår du vad jag menar Johan? Ja, precis. Att hunden inte behöver häva sig lika mycket i sidled, att flektera i sidled. Om den nu är därför den gör det är inte alltid kanske det är därför. Nej. Men det skulle kunna vara en sak till exempel, att man skulle kunna stärka just det området då. Ryggen behöver vi ha, som jag sa i början, hjälper ju till att runda ryggen lite. Så att när den behöver skjuta ryggen lite i sidled, om den inte bara skjuter upp den och höjer den, så är det ju liksom rygg och sidan på magen där som får jobba. Precis. Så att har man sådana beteenden som man tycker på något sätt stör eller drar ner hunden, då skulle man ju kunna till exempel lägga mer på core-träningen för att se vad som händer. Jag är ganska övertygad om att många som tycker sig ha ett teknikproblem skulle kunna i alla fall snabbare justera teknikproblemet om de får en starkare core. Jag är helt övertygad om att min Flash, han hade ett väldigt stötande drag, att det hängde ihop med att han hade inte uthållighet i sin core. Den var nog stark momentalt liksom, men han behövde ta om helt enkelt flera gånger för att behålla den liksom. Precis. Så det tror jag. Jag kan ju klart att bli att sitta och fundera på Stilla då, som hade ett balansproblem från födseln, men liksom hon lyckades lösa det ändå liksom, så man undrar ju liksom bara okej. Hon hade nog naturligt. Hade hon liksom. Hon fick nog naturligt väldigt stark core på grund av att hon hade sina balansproblem liksom. Rent neurologiskt liksom. Nej, jag kan inte låta bli att liksom fundera på det. För det gick ju inte att göra någonting som var balansrelaterat med henne liksom. Då fick hon i panik. Så att, intressant. Ja, men det är sjukt spännande för att det är ganska enkla medel som man kan börja med, Sandra. Alltså man behöver, som du säger, man behöver inte köpa en massa prylar. Man kan liksom, det mesta har man faktiskt hemma som man kan starta med. Jag tror att det handlar om att med prylar är det ju lättare att tänka att man gör något viktigt, att hunden är på det och det skakar lite och det balanserar. Det är ju lättare att slänga upp hunden på än att faktiskt behöva anstränga sig lite då. Kanske var fel ordval, men att behöva tänka till, hur får jag hunden att röra sig i sidled här? Hur får jag hunden att göra det här liksom bakhoppet? Att stå och sen hoppa sig tillbaka och riktigt suga in med magen. Det kräver ju lite teknik av utföraren.
Mm. Så att jag tror att har man, och det intresset har ju inte alla, men nu rabblar jag ju upp ett gäng och så att, återigen, ut och gå i terrängen och se till att hunden kan grundstå bara, så har du ju fått med 2 grejer där i alla fall. Och den som gillar att pilla lite, så våga ta det en nivå. Så att de här balansgrejerna, kanske lite tråkigt när jag säger så, men det är ju inte det viktigaste, men vi har det som ett sätt att försvåra i träningen, så ta det till nästa nivå. Absolut. Men då är det verkligen så att man börjar inte, det visar jag är i början på mitt i avsnittet liksom, i okunskap, liksom, att jag tänker balansboll direkt liksom, men det, ja, just det, men det är verkligen, det är så många andra delar som man behöver göra innan man ens är där. För att få den bästa möjligheten. Lite så. Ja. Hur många har jag inte haft i VP-gruppen här genom åren liksom, av vad som, första grejen liksom, när det snackas balans, det är ju att åka och köpa en peanut eller beställa en peanut på nätet. Ja, men vi tänker ju så ofta. Alltså, om man ska prata bollar och peanut, så det blir ju, diskarna har ju kommit att ta över lite, och bollarna är ju roliga på det sättet att också man kommer upp lite från marken, och det kanske upplevs ännu svårare när hunden engagerar sig, men faktiskt så har du ju mer fullt sjå att ha koll på bollen, och hunden kanske då faktiskt kryper upp i ett sämre stå. Om alla har sett hur en hund ställer sig på en balansboll, så kryper de ju nästan, de kryper fram lite, de kommer ofta för långt fram, bollen blir lite framtung också om man inte lagt en handduk under, de kommer lite under sig. Så det där är ju också kanske en grej, apropå det här att stå liksom som en elefant på en cirkus, att stå på en liten stubbe. Självklart så kommer ju hunden korta ihop magen lite och kröka i ryggen. Men då är vi tillbaka in igen, vilka strukturer, nu nämnde jag inte alla magmuskler vad de heter innan, men vilka strukturer är det? Är det de här ytligaste eller är det de här lite djupare i magen? Och då är vi lite inne på samma sak, att bara göra vanliga, jag vill ta något på sit-ups mot att faktiskt göra lite mark, alltså jobba med tunga lyft eller drag, när man pratar styrketräning här nu då. Du har ju trevligare moment som ger en starkare core än att bara ligga och göra sit-ups som bara liksom tar på magen, för att förklara det lite så att men självklart, gör du ingenting så är ju det bättre. Använd sten och stubbar, låt hunden stå med rak fin rygg, låt hunden ibland stå väldigt krökt också och hålla ihop sig med alla 4 ben. Det var ju poppis ett tag att hundarna skulle gå i en liten låda också, en liten kliva i med alla 4 ben också. Så att det finns lite att välja mellan, och jag tror att man kan välja ut 2 moment kanske. Man skulle kunna ha 2 moment som man väljer för sin hund, som man känner att de här gör jag nu den här säsongen eller försäsongen eller under våren. Om man inte gör det redan i sin träning, lägg till dem och testa. Ja, precis. Och framförallt att man gör det medvetet. Jag tror att många får in lite av det här på ett omedvetet sätt, som du säger, när man torkar tassar och vad det nu är. Men att man medvetet lägger in att försöka göra det lite långsammare, lite längre, och att man ställer lite mer krav på hur rygglinjen ska vara till exempel. Att alltså sådär. Och så kan man få lite mer utväxling av det liksom. Men lite fler repetitioner när du torkar. Det handlar ju som vanligt om det här att prioritera. Prioritera och lägga ner tiden liksom. Det är ju det handlar om. Visst är det så. Alltså man kan ju se, ofta vill vi se kanske sporten som en del och så lite onödiga saker runt omkring, eller roliga saker vi gör runt omkring. Men sporten är sporten, och så gör jag typ det här. Jag fysar också. Men jag tycker man ska tänka mer, jag tränar weight pull, och det här är kakorna som ingår i vad weight pull är. En del är liksom tävlingsmomentet eller utförandemomentet, men en del är, och så ofta lägger vi väldigt mycket tid i schemat, och så det är så fullagt sen då, så att den här tiden som skulle ingått för vila eller kanske förebyggande träning är liksom inte inräknad, så behöver vi helt plötsligt bara hitta tid för den. Så att då är det väl bättre att dra ner då på momentträningen eller nötträningen, och så våga lägga in lite av det andra. Ja, det håller jag med om. Jag måste ändå säga
weightpull-människorna kanske inte syns och hörs lika mycket i en stor krets liksom. Men de jag träffar skulle jag väl ändå säga att man är ganska, om jag skulle jämföra med lydnad. Nu sticker jag ut hakan lite, men där kan det ju börjas verkligen på alla möjliga sätt. Och någon kommer, någon är ganska oerfaren. Men jag tränar varje dag, vi gör de här momenten och det här. Jag tycker ändå, när man håller på med kätting eller med VP då, så tycker jag ändå det finns ofta att man har åtminstone då från någon äldre skola eller andra före en fått liksom lite hjälp med att så här får du inte börja. Jag vet ju inte vad ni upplever med alla nya, men det känns som det finns lite mer i alla fall tänk kring hur man, när vi ändå lägger på hunden någonting som man gör i det här fallet. Medan det är lättare att gå ut i lydnad och börja nöta en valp från 6 månader, liksom fotgående, de här olika positionerna, de här statiska momenten på ett annat sätt. Det känns inte som att ni gör riktigt så. Nej, det finns en försiktighet i början som jag tycker, jag tycker det är jättebra att man har den försiktigheten till en början. Vilket gör att ganska många hundar får en mycket bättre grundträning innan man börjar lägga på belastning liksom. Och då hinner även andra strukturer med. Musklerna är väl egentligen det som går snabbast att träna upp så att säga. Så är det ju, precis. Så att det är vettigt att man inte springer på snabbt. Och det tror jag att alla grupper runt om i landet, oavsett liksom hur nya eller gamla de är, har egentligen ungefär samma tillvägagångssätt. Och det är väldigt, väldigt skönt tycker jag. Det är många hälsosamma hundar i weightpullen överlag. Ja, vad härligt. Kul! Jättekul. Fantastiskt stort tack Sandra. Det är lika spännande varje gång. Jag förstår inte, nu är det bara någon minut kvar av den här inspelningen också. Den bara rusar iväg. Så att, men jag tycker vi tar och avslutar för dagen här och tackar dig så hemskt mycket igen för att du ville vara med. Det gör vi tills vi hörs igen. Har det gott båda två alla där ute? Ha det gott. Härligt. Ha det bra. Toppen. Ha det bra. Hej. Hej då. Hej. Yes, och så får vi väl passa på och säga till alla att lyssna på Hundfysiopodden tror jag den heter. Vi ser till att vi skickar med en länk här så ni kan lyssna på den. Fantastiskt intressant. Gött, har du lite nytt du ska göra med Hansoman nu, Tobbe? Ja, vi hade ju redan tjuvstartat lite ändå. Jag har haft snack med någon nere på AXA i det är asbra. Gällande det här. Så att, och det är ju ytterligare ett steg. Jag menar det är någonting vi kan förbättra i träningen. Definitivt. Så att, helt klart. Det är bara börja så smått. Precis. Yes, se till att gilla, kommentera och allting hörni. När ni lyssnar, tittar på det här och följer oss på sociala medier. Så tackar vi för det här avsnittet. Och var det gott alla. Vi hörs. Yes. Hej. Ha det. Hej.